jag heter Anna-Karin Arnhällen. Jag är här i Cartagena för tredje gången för att plugga spanska. Cartagena är en stad som är väldigt, väldigt vacker. Här kan du dansa, bada och ha det väldigt, väldigt bra. Jag rekommenderar Cartagena att åka till om du vill uppleva en helt annan kultur och om du vill lära dig spanska och få skolan och öva lengua, för det är helt fantastiskt. Tack!